Men YouTube är hur jävla enkelt som helst just nu. Aj, aj, aj. Vad skulle jag göra med från berg? Jag har så många pressure plates. Vad fan? Varför teleporterar du till mig, Kristoffer? Här är du Clay, Kristoffer. Här. Clay. Awesome. Ska du gå ut på Clay-jack, Kristoffer? Tror du? Jag vet ett hål jag kan rekommendera dig att gå till. Det fanns Clay i Addis. Oh shit, vilka FPS drops. Typ 2 FPS. Kul. Vad sa du, kuk? Vem den här är, kuk? Vad snackar om mannen? Gul. Lilla, rapidira. Du ska trädet här ju. Anton, du vet den som satt fast i battle arenan? Ja. Det är ju jävla stort som helst. Och jag fick ett äpple! Awesome sauce. Jag har också fått äpple. Ja, jag fick den nyss alltså. Jag brukar stänga lite. Jag har fått äpple. Åh, fuck yeah! Det är typ på högsta trädet som finns. Jag vill inte ha saplings. Bara på valpar. Kristoffer sitter och ler och försöker få såhär äpplen nu. Varför får jag inga? Jag sa det. Alltså det är fett racist. Det finns en liten dryg sak med min trappa. Man måste gå ner till hela trappan för att komma ut. Ja just det, du har gjort sådär så det är såhär typ skydd. Ja det går inte att hoppa över. Jag får bara säkert. Jag ska fan bygga en grotta under. Gör så. Alltså du kommer eller komma rätt in i den allmänna gruvan. Oh shit. Oh fuck. När ni går till andra sidan muren, hur går ni då? Aj, olika typ. Aj, olika. Ja, men jag typ ramlar ner från ett träd. Jag simmar under det. Ja, vad fan? Jag ska fixa så man inte kan simma under muren. Alltså jag har en kista. Hela bro. Hörru, Anton. Jag vet. Jag vet ja. Hur man kan. Oj då. Jag vet hur man kan komma över dina. Oh jävlar. Nej, det är såhär som det var förut. Oh fuck. Oscar. Ja. Vad var det som blev förut? Att de kommer, allting kommer tillbaka. Ja, vänta. Så, kolla om jag kan fixa det. Just det, jag har inte kollat på din 360 fucking noscope. Är det bättre nu, Anton? Va? Är det bättre nu? Jag vet inte. Kolla. Alltså. Jag måste fan göra en kompass snart, annars kommer jag gå vilse. För... Eller så skriver du bara slash spawn. För 3 timmar sedan så sa jag att jag skulle börja på min träkoja. Så här Anton. Fast utan punkten. Ja, jag vet. Men alltså, jag får inte upp den här slags grejen. Men på T.
Ja. Jag har sett att home nu. Nej, då vi ska inte använda såna commands. Ah. Okej. Okay. Jag har sagt att vi ska inte använda home, set home och sånt där. Ah, okej. För det är då folk bara typ är nere i grott och bara ska man gå upp bara slash home. Oj. Jag vet inte om man ska göra så där. Isabel. Jag skämtar. Du vet vad som händer? Att jag... minnen åker bort. Det vill jag inte. Nej, just det. Anton, vad är du? Du är bilder, va? Ja, det är han. Va? Du är bilder, va? Alltså, din grupp är bilder. Jag vet inte. Ja, han är bodybuilder. Och... och Minecraft. Ja, jag vet inte, jag bygger hus. Om du skriver på Minecraft då står det så här, ja. Bilder inom parentes. Jag ska skriva. Häcki. Häcki, för dig med. Ja. Jag måste kolla. Häcke. Det är nya. Mm. Orka säga hej. Hey. Oh shit. All down. Fucking. Okay. You're too fucking blonde. Nej. Har du kollat på den här 360 fucking no-scope i så fall? Nej. Jag typ filmar fortfarande. Borde jag inte börja där jag spanar? Va? Spanar inte jag i min där jag sover? Spanar inte jag där jag sover ifall jag... Alla går och lägger sig. Alla går och lägger sig, okej? Okay? Varför det? För jag vill spana i min bädd när jag dör. Jag är inte beredd. Nej. Det gör du väl? Nej. Vänta då. Sådär. Jag smsar Hampus. Öster frågar sig, ska vi lana? Han bara, jag ska fråga. Jag är tillbaka och bara, nej det gick inte. Jag bara, varför? Han bara, för det är för sent. Jag bara, så jag menar att jag ska åka och lana nu eller? Nej, imorgon. CP. Åh, till äpple, vad som sades. Alltså, jag får aldrig äpplen. Jag blir fan ledsen. Jag ska bygga en balkong. Fan. Okej, gör det. Precis ovanför min dörr. Ja, men vad fan. Och så ramlar man ner. Fan, vad kul då. Bra, jag hade fläsk. Fläsk. Jag kommer säkert dö nu. Yes, nej vad ska jag. Alltså, det är asmånga chest vi har här. Mm.
Det krävs 5 TNT för att komma igenom muren. Just det, du sa det. Ja. Då är det fan ganska starkt ändå. Alltså att komma igenom den överhuvudtaget. Ja. Alltså kan man inte komma igenom på något annat sätt? Alltså man kan ju använda pickaxe, men jag menar alltså, när man springer med TNT räcker det inte med en. Nej. Det är inte för starkt. Tillräckligt starkt. Alltså då menar jag, gäller att komma igenom båda väggarna. Inte bara en. Ja, jag vet. Jag förstår det. Heck yeah. Låter typ som det vore finns. Ja, det låter fett fint. Ja. Åh, jag hatar när jag måste reagera om mina jävla skit. Robert? Ja? Du vet där det var så ett ashögt berg som gjorde om? Gjorde om ett högt berg? Ja, du vet när du sprängde? När du var hos mig? Ja. Kom hit! Här, du är här! Kolla här! Oh, fuck. Vad fan håller du på och gör? Va? Du fuckar ju upp muren! Gjort fel här. Det ska inte vara något sånt där skit. Vad fan är det du gör? Okay. Du ser ju hur det är gjort. Ja. Okej. Nej. Men vi får komma hit i alla fall, ska vi visa en sak. Så vi kommer hit.